Boris. Jag heter Stefan Mikaelsson och är ordförande för Sametingspartiet Vauteka Skogsamerna. Vid partiets årsmöte den 12 juni 2022 fastställdes ett uttalande. Detta uttalande har jag tänkt att läsa upp för att högtidlighålla årsdagen av invigningen av Sametingets plenum den 26 augusti 1993. Ett litet steg för världens urfolk, men ett jättekliv för oss samer. Och jag börjar nu. I samband med Högsta domstolens dom i Girjasmålet har rasismen som riktas mot enskilda samer åter synliggjorts. Varje gång som en same hävdar sin lagliga rätt till språk, kultur och näringar med traditionella uttryckssätt i Sápmi så ökar risken för hatbrott. Renmarkskommitténs mandat och pågående utredning har ytterligare förstärkt denna utsatthet mitt i det svenska samhället. Citat. Vardagsrasismen är en oerhörd påfrestning för många som kan leda till hälsoproblem, minskat förtroende för samhället och svårigheter att ta tillvara på sina rättigheter. Rasismen är en kraft som genomsyrar det västerländska samhället och ligger till grund för den strukturella och institutionella diskrimineringen i Europa och Sverige. Diskrimineringsombudsmannen den 21 mars 2013. Trots att svenska domstolar i olika prejudicerande domar funnit att samernas rättigheter går utöver vad lagstiftaren fastställt så minskar inte rasismen som riktas mot samer. Det är inte längre möjligt att sätta sin tillit till ett system som uppenbart har misslyckats under så lång tid. Citat. Hälsa är inte enbart frånvaro av sjukdom eller skada utan ett tillstånd av fullständigt fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande. Världshälsoorganisationen 1948. Slutcitat. Utsattheten är så pass stor att barn, ungdomar kan påverkas i negativ riktning. Därigenom kan en polarisering eskalera som skadar både det samiska men också det svenska samhället. Årsmötet understryker att det samiska folkets kulturella identitet oupplösligen är sammankopplad till naturen, kulturen och i gemenskap med andra urfolk. Att det samiska folkets lagliga rätt till självbestämmande innebär en särskild rätt till fastighet och att äga, kontrollera och förvalta våra förfäders land, territorier, vattenområden och andra resurser. Årsmötet uppmanar att Sveriges regering genom lagar, förordningar och förpliktelser motverkar den rasism som ännu syns. Att Sveriges statsminister tar särskilt ansvar att agera för samerna på svensk sida av Sápmi. Årsmötet kräver att hatbrott mot urfolk och våra kulturer och näringar ska bedömas av särskilt utbildade svenskar och med legitim samisk representation. Att hatbrott mot urfolk, barn, ungdomar, kvinnor och män ska bestraffas med relevanta åtgärder och med en straffskala som ligger i paritet med vad internationell lagstiftning ger utrymme för. Årsmötet antog detta uttalande den 12 juni 2022. Tack för uppmärksamheten. Olokeito.